Hej vänner! Välkomna tillbaka och välkomna till en ny vecka. Idag hörni, ska vi faktiskt prata lite grann om energier till en början. Därför att jag har blivit väldigt tydligt instruerad att lyfta just de här två grejerna. Och det skulle jag egentligen gjort i lördags, men jag fattade inte förrän idag. Och jag ska berätta hur det gick till. I natten till lördagen så fick jag ont i den här axeln, och det har jag haft någon gång tidigare för en del år sedan. Och då var det just största problemet var nattetid, att jag kunde inte ligga liksom på vänster sida för det gjorde jätteont i axeln. Och så kände jag av det natten till lördag igen. Så jag tänkte bara att jag har med det något gammalt jag processar. Alltså det är det gamla som är uppe igen och ska läka ut. Så det var inte någonting jag tänkte på att ta upp i videon. Och sen blev det värre, och natten till söndagen var då lite värre, och jag började känna under dagen i söndags. Jag fattar fortfarande inte, jag bara tänkte, ja men det här är mitt. Och det är det också, men det är inte bara mitt. Och sen i natt, så jag vet inte om ni ser att jag är lite påsig under ögonen. Jag har inte sovit så bra som jag brukar, utan jag har haft ont. Och inte bara i axeln, utan jag har haft ont här nere, och smärtan är som mjälthugg. Alltså om man har ätit nyligen och motionerar och springer till exempel, så kan man få ont. Dels så kan man få ont här i sidan, håll som vi ofta kallar det. Men det hållet kan också sätta sig upp i axeln. Och jag har ont på båda de ställena nu. Och jag har ont när jag andas djupt, och jag har ont liksom lite alltid. Och i natt hade jag ont, så det var svårt att ligga sådär. Och nu har det gjort så ont då, så att jag har börjat fundera närmare på det. Vad handlar det egentligen om? Vad är detta? Är det någonting mer? Är det någonting från kollektivet? Är det någonting som är allmänt för fyrtornsfamiljen? Och där plingelingeling. Så var det ju. Så hade jag inte kommit på det idag, så hade jag garanterat sovit ännu sämre än natten som kommer, för då hade jag haft ännu mer ont tills jag förstår. Så det är en liten, eller en rätt så tydlig indikation på hur energier, hur våra guide-team, hur universum jobbar med oss. Att saker och ting blir tydligare och tydligare, vilket kan innebära besvärligare och besvärligare, smärtsammare och smärtsammare. Tills vi förstår att det är någonting vi ska förstå och någonting som vi ska göra med det. Och i det här fallet så handlar detta om att, och det är som vanligt, det är inte antingen eller. Detta handlar också om min gamla, jag vet inte vad jag ska säga, för jag vet inte vad det kom av den gången. Så jag kan inte säga skada, utan jag tror att det är något trauma. Det handlar dels om det som är mitt eget, men det handlar också om att de energierna, eller det energiläget vi befinner oss i nu, jobbar med som vanligt med många olika delar av oss, men där är specifikt två områden som är uppe för bearbetning och som många ljusarbetare, många i fyrtornsfamiljen känner av. Det ena är mjälten, och det är det jag har känt här, för detta är det är kopplat till mjälten. Mjälten är också kopplat till sakralchakrat. Och mjälten representerar i metafysisk energimässigt sammanhang. Jag har googlat lite grann, så jag har saker jag ska läsa här. Mjälten representerar i andlig mening intention och medvetenhet. Att oroa sig, att fundera för mycket, att tänka för mycket på saker. Alla de här tankeloparna, och det känner vi ju igen, många av oss. Övergripande så representeras mjälten just tanke, det mentala. Och då också hela intellektet, att ha klara tankar. Och det pratade vi om i förra videon, att det har vi ju inte riktigt nu för tiden. För vi glömmer, vi distraherar många av oss, och vi tänker fel. Även när vi försöker tänka till så blir det ändå fel. Att kunna memorisera, att kunna komma ihåg saker, att studera och att koncentrera sig. Så det är mycket av det som dels har varit uppe på tapeten, att det blir svårare och svårare. De kognitiva funktionerna. Men också då specifikt oro, fundersamhet, tankelopa. Och
Vad som händer just nu energimässigt då, det är att energierna, energiläget, de energierna vi har nu, de jobbar specifikt med mjälten för att rena, och kopplat då till sakralchakrat, för att rena och för att, och sakralchakrat är, dess färg är ju orange, och vi befinner oss i oktober månad som då i delar av världen ses som pumpamånaden, och generellt att en orange månad, om man inte då är inne i narrativet, för då är det en rosa månad, men för oss andra som bara tittar på hösten så är orange en tydlig färg under just hösten. Det är, för många är det en höstfärg. Och sakralchakrat är orange. Det är det som är strax under naveln. Alltså därav att detta är en bra tid att rena levern, att rensa i levern och att läka, mjälten. Hur länge har jag sagt levern? Jag tror inte det var så länge, utan vi pratar om mjälten. Eftersom mjälten är kopplad till sakralchakrat och sakralchakrat har i orange till färgen, representerar de energierna, så är detta en bra tid. Och det är precis det som görs nu. Att mjälten får hjälp att rensa ut och att läka och även aktiveras. Och det i sin tur då gör att många av oss blir oroligare än vanligt, mer fundersamma, tänker för mycket, liksom tänker sönder saker nästan, ältar saker som vi inte, där vi inte kommer någonstans. Och överhuvudtaget att det händer saker i det mentala för oss. Så här har vi ytterligare en förklaring till, utöver de jag nämnde i senaste videon, till att huvudet fungerar sämre än vanligt. Därför att det händer grejer i mjälten. Bra grejer. Sen är det ju kanske inte, alltså symptomen medan det pågår kanske inte är så kul. Men det är ju bra grejer att mjälten får den här uppgraderingen. Och det kan också visa sig då som smärta i och kring mjälten. Men också då, jag vet inte hur de nervbanorna som ser ut som kopplar samman mjälten med axeln. Men det finns alltså. Där är en koppling mellan dem. Så har man ont, speciellt ont nu i vänster sida, eller man har ont i vänster axel, eller liksom egentligen hela vänstersidan här kan kännas påverkad. Eller sakralchakrat, det vill säga nedre delen av mage och tarmar kring reproduktionsorganen, speciellt för kvinnor då. Så kan det vara kopplat till detta. Det andra området som energierna jobbar mycket med nu är hjärtat. Det andra organet. Hjärtat och hjärtchakrat. Och det är ju inte ovanligt. Det görs ofta och nästan hela tiden. Därför att det är mycket som ska hända kring hjärtat. Vi ska demontera ner våra skyddsbarriärer kring våra hjärtan. Och vi ska öppna upp hjärtan mer. Och det sker ju som i uppstigningsprocessen. Och man kan känna det genom att man får dubbelslag, man får hjärtklappning, man känner hjärtrusningar, man får smärta i bröstkorgen kring hjärtat. Eller i motsvarande ställe i ryggen. Och hjärtat i det spirituella, ur det spirituella perspektivet är det högre jaget, representerar det högre jaget. Eftersom det är kontakten upp, går via hjärtat. Även om vi ser det som att det går via tredje ögat, att liksom där sitter funktionaliteten och kronchakrat, så energimässigt så är det hjärtat som är ingången till, eller utgången beroende på vilket håll man är på väg på, men till det högre jaget. Och där har vi jaget. Alltså det högre jaget, I am, jaget. Den vi egentligen är, vårt egentliga jag. Så det är ju också fullt naturligt såklart att det händer mycket på det området. Men just nu så är det fokus då på hjärta och mjälte. Och det kan vara bra att känna till med tanke på att det kan ge en hel del symptom. Sen ska jag prata om någonting som jag fick en nedladdning om häromdagen här. Jag har ju pratat, jag ska bara städa upp lite grann på mitt skrivbord här. Jag hade upp en massa grejer för att kunna berätta det jag hade tagit fram här. Så, nu ser jag vad jag gör igen. Jo, vi pratar ju en hel del om att
dels att vi processar våra egna, vårt eget bagage, våra egna trauman och våra egna instängda känslor från tidigare, som då är trauman, både från tidigare liv och från tidigare generationer. Och sen ibland så pratar vi också om att vi processar, en del av oss, många av oss processar åt kollektivet. Och det har hittills varit så där lite halvdiffust att ja, vi processar åt kollektivet och det hjälper kollektivet, det hjälper hela mänskligheten i uppstigningen. Men vad är det egentligen vi gör och vad är det egentligen det betyder? Där fick jag en nedladdning nu häromdagen, eller det var nog igår tror jag. Så jag ska faktiskt läsa lite grann från det som jag har skrivit när detta kom. Vad innebär det egentligen att processa åt kollektivet? Vi som processar åt kollektivet, och på det mest, alltså det här finns olika, olika tjänstegrader i hur mycket man processar åt kollektivet. Men alla som är ljusarbetare, och återigen, alla som är intresserade av det jag pratar om är ljusarbetare. För hade man inte varit ljusarbetare så hade detta låtit som rappakalja. Och fullständigt vansinnigt och helt meningslöst. Så finner man mening i det jag pratar om så är man per definition ljusarbetare. Sen är det många olika varianter av ljusarbetare. Olika sätt att ljusarbeta på. Och olika, som sagt, tjänstegrader. Hur mycket man jobbar åt, hur mycket ljusarbete man utför och så vidare. Men är man intresserad av den här typen av information som jag förmedlar på min kanal så är man ljusarbetare. Alla ljusarbetare processar i någon form åt kollektivet. Det ingår i ljusarbetarjobbet. Frågan är bara hur mycket, för här gör vi då, vi gör olika mycket och på lite olika ställen i världen. Men som grundläggande så är det så. Vi som processar åt kollektivet, det vill säga alla ljusarbetare, alla vi i fyrtonsfamiljen och alla andra ljusarbetare. Och som kanske mår speciellt dåligt då, och nu tänkte jag på, eftersom det är måndag idag så tänkte jag, det är kanske många av oss som har känt det speciellt över helgen. Men det spelar ingen roll, det behöver inte vara helgen utan det är alltid. Vi hjälper till att hålla ordning i samhället. Och det här är ju ett perspektiv som vi kanske inte har tänkt på tidigare. Jag har i alla fall inte gjort det, för jag har inte riktigt varit medveten om det. Men genom att vi processar åt kollektivet så hjälper vi till att hålla ordning i samhället. Genom att vi tar hand om en del av människors mörker. Alla möjliga olika typer av mörker. Dåligt mående, trauman som triggar människor till att uppleva ångest och rädsla och ilska och frustration och katastroftankar och hämndbegär och irritation och konfliktsökande och alltså alla såna här mer lågfrekventa känslor som vi vet skapar oro och uppror, höll jag på att säga, i vårt samhälle. Men olika typer av jag har dåligt med ord idag, känner jag. Olika typer av oroligheter i samhället. Den typen av, för det ligger ju känslor bakom det. Det ligger oftast omedvetna känslor. Att egentligen så känner jag mig ledsen och liten och sårad, så jag blir arg och så förstör jag för någon. Det är ju så vi människor fungerar. Och genom att vi tar hand om en del av de känslorna och transformerar dem, så hjälper vi människors dåliga mående att bli lite grann mindre dåligt. Det vill säga, vi minskar konflikter i samhället. Vi minskar våldet i samhället. Vi minskar övergrepp, ångest, självmord, självskadebeteende, missbruk, förstörelse, alla former av aggressioner. Och så vidare. Det arbete vi gör när vi säger att vi processar åt kollektivet är på det mest grundläggande planet den typen av arbete.
Med andra ord så gör vi i praktiken en del av till exempel polisens arbete, en del av till exempel sjukvårdens arbete. Ja, inte minst psykiatrin, men även på andra sätt, för att vi hjälper till att minska risken för att människor far illa på alla möjliga sätt. För egen hand eller för andras händer. Och så tror jag inte många av oss har sett det tidigare. Jag tror inte många av oss har varit medvetna om det perspektivet överhuvudtaget. Att det gör vi som ljusarbetare. Det betyder inte att vi utraderar den typen av problem i samhället. Men det betyder att vi skruvar ner volymen på det. Så det vi ser ute i samhället nu som vi tycker är definitivt är illa nog. Hade inte vi som ljusarbetare gjort detta jobbet så hade det varit väsentligt värre. Väsentligt värre. För det är inte det vi gör tillsammans, det är inte marginell. Alltså vi pratar inte om en marginell skillnad, om en knappt märkbar skillnad. Utan vi pratar om en definitivt märkbar skillnad. Så det hade kunnat vara ännu värre, men vi gör att genom vårt processande och vår transformation av de mörka energierna för andra människor så lugnar vi situationen i samhället. Och detta gör vi i första hand, alltså vi utgår ju från vår egen kropp, vårt eget energifält. Så det påverkar allra mest de som är närmast oss. Och sen så påverkar det de som är lite längre bort och lite längre bort och lite längre bort. Det vill säga att varje enskild ljusarbetare jobbar huvudsakligen med sitt närområde. Och hur långt närområdet sträcker sig, som jag förstår det, så är det individuellt beroende på hur stor kapacitet man har. Vilket i sin tur beror på hur man själv mår och hur hög frekvens man håller. Ju mer man har läkt sig själv och ju högre frekvens man håller, desto större kapacitet har man. Så medan någon som kanske är ganska mycket i början av sin ljusarbetarkarriär och fortfarande har mycket att läka själv, kanske jobbar med sitt hus, sitt hyreshus där man bor, eller sin bostadsrättsförening, eller sin gata, eller sitt kvarter. Så någon som är mer läkt och håller en högre frekvens har större kapacitet och kanske jobbar med sin stad, eller sin region, sitt landskap eller kanske till och med sitt land i viss utsträckning. Och dessutom så är då en del av oss också kontrakterade för, och det här är något som vi själva har kontrakterat oss för. Vi har fått frågan eller så har vi anmält oss frivilligt och sagt att jag vill jobba med världen också. Eller så har vi fått frågan då att kan du tänka dig att också inte bara jobba i ditt närområde utan att också hjälpa till vid oroshärdar i världen. I krig och svält och andra typer av oroligheter. Men också naturkatastrofer. Alltså jobba mer med även med Gaia. Inte bara det mänskliga mörkret utan även Gaias mörker. Att hjälpa till att stabilisera och lugna vid naturkatastrofer och häftigt väder och liknande. Det gör inte alla ljusarbetare, men det gör en del av oss. Och det här är inte någonting heller som, alltså detta är ju vår själ som har gjort de här valen och kontinuerligt gör de här valen. Beroende på om man ser, om det är tidsbegreppet igen. Beroende på om man ser det som att vi har planerat hela vårt liv innan vi inkarnerat, vilket är rätt. Eller om man ser det som att allting sker i ett och samma, eller i alla val görs i inkarnationen, vilket också är rätt. Båda två är sant samtidigt. Så det beror på vilket perspektiv man har. Men som människa då, om man bara tittar på sin människa, så om jag skulle säga att nej, nu vill jag inte processa kollektivet längre, vilket jag faktiskt har sagt vid något tillfälle när det har varit riktigt, riktigt jäkligt för mig, så har jag sagt att nej, nu har jag nog med mig själv. Jag orkar inte med kollektivet också. Det valet kan jag inte göra. Därför att det är inte jag som människa som bestämmer det. Utan det är min själ som har bestämt att jo, det kan vi göra. Ja, jag vet du tycker det är jobbigt. Men det här ska vi göra. För detta kommer att bli bra i slutet. Både för oss och för andra. Så det är en sån situation. Att vi kan inte komma ur det för att vi
inte tycker det är kul längre eller att vi tycker det blir för jobbigt. Däremot så tror jag säkert att skulle vi råka ut för någonting där vi verkligen behöver all vår energi för oss själva, så dras allting sånt, allt extra jobb dras ner på eller stängs av eller pausas automatiskt för att vårda vår egen människa. Men så länge vår själ tycker att ja, men vi har den här kapaciteten, så kör vi på oavsett om människan tycker att det är för jobbigt. Däremot så kan man göra på andra hållet. Om man inte har inkarnerat med avsikten att vara ljusarbetare eller att jobba, eller kanske att vara ljusarbetare men att bara jobba i närområdet och inte globalt, men att man under sin inkarnation tycker att ja, men jag vill visst jobba globalt, jag vill visst jobba med naturkatastrofer och med Gaia och verkligen är engagerad i det, så kan man göra det tillägget i sitt livskontrakt. På det hållet går det bra att göra förändringar, men det är svårare att göra förändringar åt andra hållet. Så nu tappar jag det. Nu ska vi se här om jag kan komma på det igen. Nej, men det verkar som jag har fått med det mesta i alla fall. Eller alltihopa egentligen. Så det är det vi gör, ska jag säga. När vi processar åt kollektivet och åt Gaia, så är det den effekten vårt arbete får. Det vill säga att när vi känner mörka, tunga, svåra känslor och tycker, till exempel tycker att det här har jag gått igenom så många år, så många gånger, tar det aldrig slut. Kan det mycket väl vara så att det egna traumat är egentligen färdigprocessat, men att vi använder samma triggers för att gå igång på kollektiva trauman, på andra människors trauman, för att hjälpa till på detta sättet. Så när jag till exempel då, jag går här hemma, som igår var ingen rolig dag för mig, utan jag var nere och grävde djupt igen. Och när jag då går och gör det här och tycker att mitt liv är elände och att jag knappt vill vara med längre och när ska detta någonsin ta slut, så innebär det i praktiken att tack vare att jag känner de känslorna och mår dåligt en söndag, så kan det vara så att någon annan slipper att bli nedslagen på stan. Eller att någon inte skär sig på söndagskvällen. Eller att någon, ja, en ungdom kanske slipper sticka fingrarna i halsen för att tillfredsställa den här ätstörningsdemonen. Eller att någon hemma, en kvinna, slipper bli slagen av sin man. Eller att någon slipper bli nerstucken på stan. Eller att det blir mindre bråk på kvällen människor emellan. Alltså alla sådana där grejer som sker i vårt samhälle minskar något. Och jag kan inte säga om det är så att allt minskar lika mycket, eller om det är så att vi jobbar alltså mer individuellt, att vi tar oss, ja, men jag tar hand om hennes här och du tar hand om hans grejer där, så att det är på individnivå, eller att vi tar det kollektiva så att vi jobbar liksom med alla lite grann. Känslan nu är att det kan vara båda delar, beroende på situation och på, ja. Okej, så i vissa fall så jobbar vi liksom med det hela, det kollektiva mörkret. Och naggar det i kanten lite grann. Vrider ner det lite grann, sänker det lite grann. Och i vissa situationer så går vi in och hjälper enskilda individer med att förbättra deras situation. Och det är naturligtvis, då är det också kontrakterat i förhand om vi ska göra sådana punktinsatser. Så det ger ju hela situationen en annan djupare innebörd, känner jag. Att det kommer ett annat ljus och att det blir lättare
att härda ut ibland, även när det känns orimligt svårt, och veta att ja, men okej, jag kan ta detta, jag mår inte bra och det är inte roligt och jag är superlack på det. Men om det innebär att någon annan slipper någonting som är riktigt, riktigt förfärligt, eller kanske kommer i alla fall lindrigare undan, eller kanske någon som överväger att ta hela pillerburken slutligen sätter undan den och inte gör det. Ja, men då kan jag må så här. För detta reder jag. Och på den nivån är det precis den effekten är det som vi har i samhället. Och hur coolt är inte det? Att kunna göra det för andra människor. Och detta kommer ju naturligtvis också, när vi kommer längre fram i den här berättelsen, så kommer detta att bli allmänt känt. Det jobb som ljusarbetarna gör kommer att bli erkänt och uppmärksammat och krediterat. Så alla de här åren när vi har sett som både det ena och det andra mindre smickrande kommer att få sin upprättelse. Och det jobb vi har gjort under tiden, både med oss själva och för andra, för och med andra, kommer att se sitt annat ljus. Och jag vill också säga det att allt det här är naturligtvis förutbestämt på själsnivå. Så det handlar aldrig om att vi kliver över våra befogenheter eller att vi gör någonting som vi egentligen inte får lov. Det kan vi inte ur detta perspektivet. Vi kan inte transformera energier, processa och transformera energier som vi inte borde processa och transformera. Utan det vi får det mörker vi får tillgång till är av den karaktären att vi har gått med på att ja, detta är en del av mitt jobb. Och sen har vi inte kunnat veta i förväg hur mycket vi skulle hantera att ta hand om. Och det kan vara att man gör både mer eller mindre än vad man trodde man skulle vara kapabel till. Men det är ändå inte, det är inte på något vis slumpmässigt eller fråga om att det är risk för övertramp eller någonting sånt. Utan allting är väldigt väl regisserat, precis som vanligt. Så det tyckte i alla fall jag, det hjälpte mig igår när den nedladdningen kom. Och jag hoppas att det hjälper en hel del av er också. Vi ska avsluta med några kort från den här trevliga leken, The Sacred Forest Oracle av Denise Lin. De ser ut så på baksidan. Och vi började med att få två stycken kort. Det första ser ut så, heter Wolf Spirit, varg, anden, familj, står det på det. Och detta pratar om fyrtornsfamiljen. Det pratar också om vår gamla 3D-familj, eller olika konstellationer av familjer. Och det pratar om vår nya 5D-familj. Att ordet familj är väldigt laddat. För många håller det väldigt mycket positiva känslor. För andra håller det väldigt mycket negativa känslor. För många håller det väldigt mycket sorg. Därför att familjen är inte vad den en gång har varit. Eller man kanske inte aldrig har haft den typ av familj man hade velat ha. Så det är ett väldigt, väldigt laddat ord. Och det vi blir uppmanade till här, det är att som med så mycket andra symboler och företeelser i vår värld, inte fastna i gamla betydelser, gammal symbolik, gamla strukturer. Utan att se ordet, eller symbolen, eller i det här fallet ordet, familj, för vad det egentligen betyder. Och familj behöver inte vara blodsband. Kan vara det, men behöver inte vara det. Utan familj handlar om människor som aktivt, medvetet och frivilligt deltar i varandras liv på över tid, vill jag säga. Nära relationer, intimitet. Och inte tvunget, alltså intimitet, känslomässig intimitet.
i vissa fall också fysisk intimitet, men framförallt i första hand känslomässig intimitet, mental intimitet. Och att finnas där för varandra, att kunna lita på varandra, att stå kvar när det blåser, att vara till stöd och glädje för varandra. Det är vad familj egentligen handlar om. Och det kan vara blodsband, men det behöver inte vara det. Så i dessa tider som vi befinner oss nu, så kommer familjebegreppet allt mer att förändras. Och vi är med själva att skapa de familjer som vi vill, eller den familj som vi vill vara del av, eller kanske de familjer som vi vill vara del av framöver. Så uppmaningen är att inte låsa sig vid det gamla familjebegreppet. Att inte känna att det är det enda rätta, att inte känna att allt är förlorat eller ingenting är vunnet, att man är dömd till evig ensamhet därför att familjen är inte vad den borde ha varit eller har upplösts eller gått skilda vägar eller någonting. Utan att familj är någonting som vi skapar själva. Och mycket mer så nu och framöver än någonsin tidigare. För vi har levt i en värld där familj har varit blodsband, punkt slut. Och vissa undantag till det på senare år, men huvudsakligen blodsband. Och inte minst så kommer detta också att komma i ett annat ljus när vi efterhand som vi får allt mer kontakt med galaktikerna. När vi inser att, men milde tid, jag har familj över hela universum. Människor som jag har inkarnerat med, eller inte inkarnerat med, alltså levt i energiform, så många liv, så många gånger i så många olika konstellationer som känner mig bättre än vad min människa egentligen känner sin själ. Utan och innan. Som är att betrakta som min familj. Kanske mer än de jag har inkarnerade med i den här inkarnationen. Så familjebegreppet kommer att förändras. Och vi behöver vara öppna för det och inse att vi skapar själv den familj som vi går framåt med. Och det behöver inte ske över en natt, utan det är en längre process där människor kommer att komma in och gå in och ut ur våra liv. Och också insikten att bara för att människor inte är i våra liv just nu, så behöver inte det vara samma sak som att de inte är familj. Utan man kan se familj som är många olika nivåer, att det finns en inkarnerad familj, det finns en galaktisk familj, det finns det finns så många familjekonstellationer som helst, och det är valfritt för oss hur vi tolkar det, var vi vill lägga vårt fokus, vilket som känns som vår primärfamilj. Men vi är aldrig, aldrig någonsin familjelösa, vi saknar aldrig familj, utan det handlar bara om vilken familj vill jag fokusera på. Och i det kommer också Wild Rose Fairy, vildrosfen, kärlek. Därför att alla familjer bygger på kärlek. Jag räknade upp en massa saker här som var grund till familj. Som är de centrala punkterna i familj. Och den största av dem alla, naturligtvis, är kärlek. Och den fick ett eget kort. Så det är egentligen då det enda grundläggande begreppet i familj är kärlek, och så olika uttryck för det. Och ska man riktigt alltså höja blicken väldigt mycket, så är vi ju alla familj. Alla själar som existerar är familj egentligen. Så det beror bara på vilken nivå man vill lägga sig på. Sen har vi nästa kort här. Spirit Guardian of Spring, i och för sig, skyddsanden, vårens skyddsande. Men vi bryr oss inte så mycket om våren, utan det är ordet aktivering som är det viktiga här. De energierna vi befinner oss i nu, och egentligen hela hösten, hela resten av året, är en enda lång radda av rensningar och aktiveringar. Det händer så otroligt mycket i energifälten nu, energistrukturerna.
och i oss själva på alla möjliga olika plan, att det är fullt relevant att säga att från och med oktober och året ut så är alltihopa en enda lång aktivering, eller en enda lång radda av aktiveringar ska jag säga. Ända fram till våren kanske, känner jag nu när jag säger det. Så där kom våren ändå. Så det man känner ena dagen kan vara borta nästa dag, och sen så känner man någonting nytt. Och sen så bara fortsätter det så, för det sker så mycket. Vilket de här två korten också visar på. Fenix, fågel Fenix som reser sig ur askan, och sländan, trollsländeanden. Transformation och förändring. Och det är precis det som alla de här aktiveringarna leder till. Vi är därmed också i en ständig process, ständig fas av transformering och förändring. Jag ska säga dem i den ordningen. Vi transformeras och därmed kommer förändring. Man kan å andra sidan se det på andra hållet också. Och det här kommer också bara att fortsätta och fortsätta egentligen. Jag får se om det är något som... Ja, nej, det är mer den bildliga, verkligen, eller bokstavliga visuella bilden här. Fågel Fenix som reser sig ur, ja här är det inte, egentligen så är det ju reser sig ur askan, men här är det eld. Och den bilden, här är vi som ljusarbetare som flyger ovanför, det stjärtfjädrarna blir lite svedda för vi är nära elden, men vi vet att vi klarar oss och vi vet att vingarna bär. Elden här nere, det är vår kära jord. Det är inte så att den kommer att brinna på något sätt, eller ja, vissa delar kommer naturligtvis att brinna, men upplevelsen på jorden kommer att bli allt mer eldfängd, allt mer kaotisk, allt mer det kommer att brinna till i huvudet på allt fler människor på olika sätt. Men vi kommer att segla över det, och inte på ett sätt som antyder att inte vi skulle bry oss. Absolut tvärtom. Bara det att vi har gjort allt det här. Det här transformationsarbetet som elden representerar, det mesta av det har vi redan gjort. Och det är det som gör att vi kan stiga över det, se ett annat perspektiv och vara till hjälp på ett annat sätt. För är man här nere mitt i turbulensen så är man inte till med någon större hjälp, utan man bara är i ren överlevnad för sig själv. Utan det krävs att man kan ha det högre perspektivet och den högre kapaciteten för att kunna göra någon nytta. Vilket vi ju pratade om alldeles för en stund sedan här. Och ser ni balansen i de här två bilderna? Här är det eld och dramatik och turbulens. Och här är det vatten och lugn och stilla. I och med att vi har det högre perspektivet som ljusarbetare så har vi tillgång till båda delar. Vi behöver inte låta oss dras med i detta. I elden när den tar över världen, den metaforiska elden tar över världen, utan vi kan se den och göra det vi kan för att skruva ner volymen på den genom att hjälpa till och processa för kollektivet. Men vi kan välja att själva känslomässigt och mentalt vara i den här lagunen där det är lugnt och näckrosorna flyter och trollsländerna de svävar ovanför och det porlar trevligt från vattenfallet här bakom. Där kan vi välja att vara mentalt. Och med fördel kan vi välja det för att orka med att vara världen behjälplig i den här situationen. För är vi här hela tiden så kommer även vi att bli råka ut för det som jag såg ett begrepp nu helt nyligen som jag inte sett tidigare, att uppstigningsutmattning. Vilket är väldigt relevant, för så kan det kännas emellanåt. Så vi behöver balansera de här upplevelserna, det här jobbet, med den här vilan och det här lugnet. Detta, mina vänner,
det var vad jag hade att säga idag. Jag önskar er en fortsatt trevlig måndag och en fantastiskt fin vecka. Och sen så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej på er.